Mitt namn är Rickard Christiansson och jag är lärare i NO. När det gäller NO-undervisning så diskuteras det ibland om man ska använda sig av hypotes eller om förutsägelser. Vilket ska man använda? Och vad är det egentligen för skillnad på en hypotes och en förutsägelse? En förutsägelse är en kvalificerad gissning, ett antagande man gör kring ett experiment, en laboration eller en undersökning där man förklarar vad man tror kommer att hända. En hypotes är också det, en kvalificerad gissning, ett antagande man gör kring till exempel ett experiment. Men en hypotes innehåller också någon sorts motivering där man förklarar och beskriver varför man tror så som man gör. Ja, vad ska man då välja? Hypoteser eller förutsägelser? Som jag ser det beror det på vad man har för mål med sin undervisning. Vill jag att eleverna ska träna på att ställa kvalificerade gissningar? Om man nöjer sig med det, ja då är det förutsägelser man väljer att träna på. Om man dessutom vill att de ska motivera och förklara varför de tycker och tror som de gör, ja då är det hypoteser jag väljer. Så det är alltså målet med ens undervisning, med sin lektion och den aktivitet man ska göra som styr valet.